Hallå, hej och välkomna till Kajsa och Markus YouTube-kanal. Det här är en celloövarfilm så att säga. Det är en lite övningstips på ett stycke som vi spelar i orkestern som heter Kanon in D. Alltså en kanon i D-dur. Här kommer ett övningstips på hur man spelar det som är ifrån slutet, de här fjärdedelarna på slutet. Mitt tips är att ni börjar helt enkelt bakifrån. Börja två takter ifrån slutet, här. Och så spelar ni det till slutet. Och sen så börjar ni i den här takten, tre från slutet. Och spelar till slutet. Och sen så fortsätter ni så här. Och lägger till en takt ifrån slutet hela tiden. Sista takten spelar ni på både D och A-strängen. Då blir det den här övningen. Först två takter ifrån slutet. Sen tre takter ifrån slutet. Sen fyra takter ifrån slutet. Sedan fem takter ifrån slutet. Till med din övning. Hej så länge!